Era bilden blir inte så nyanserad. Det är antingen så är det succé eller fiasko. Hur stadigt står du när det blåser hårt? Men jag tycker inte att det har... Jag tycker att det går bra för egen del. Det är nog, man kan känna ibland kanske snarare för andra liksom, att man önskar att vissa andra skulle få lite lättare frågor eller så. Liksom. Ni kommer från ett VM där det blir 11 medaljer. Det har inte varit lika framgångsrikt den här gången. Köper du någonstans att folk undrar lite vad som har hänt? Vi är ju också besvikna. Vi skulle ju vilja ta mer medaljer än vad vi har gjort också. Så att, det finns ju liksom inget... Där tycker vi ju likadant. Om man jämför med VM i Åbyhof när vi vinner nästan 2 medaljer varje dag. Så det är klart att det är roligare än vad det här har varit. Hur agerar du i det här läget när det blir så mycket så här negativa frågor och du vet, den här glädjen finns inte jämfört med i fjol? Vilken roll går du in i då i det här laget? Det är viktigt att fortsätta hålla den här lågan uppe och fortsätta att tro på det. Och jag försöker väl kanske bidra med det. Och liksom, jag menar, jag har varit med på många mästerskap och det låter som att det här skulle vara något historiskt dåligt och det är det inte. Så att, jag tror att vi som har varit med några år, jag menar Hanna och så här också, vi vet liksom att det kan se ut så här och att det fortfarande är viktigt att hålla lågan uppe. Men sen är ni vill ju vara bättre, gissar jag. Ni är ju tävlingsmänniskor. Ja, absolut. Jag tror att man... ibland kan man få bilderna av att folk utifrån är besvikna och sådär. Men det är ju vi också. Vi om några vill ju det här, men vi tränar ju året runt för det här. Det spelar ingen roll om det är julafton eller jag menar, min sambo har 5 veckors semester på sommaren och jag är ute och tränar. Och jag tycker liksom inte att det är ingen uppoffring för mig, men det visar ju på hur mycket det betyder. Så att det är klart att är det någon som vill vinna medalj, då är det ju jag. När man ser en åkare som är i zonen, som är i toppform, som skjuter fullt, hur svårt är det att ta sig till det läget, där det bara flyter på? Ja. Tänk alla som har ett vanligt jobb, den viktigaste dagen på hela året eller kanske på flera år. Och så ska man komma in och så ska man bara inte bry sig om någonting och bara liksom helt utan konsekvens tänk. Man vet att ett litet misstag, att man... rycker till skottet eller liksom siktar någon millimeter fel, då blir det boom och då är det förstört. Liksom. Så att, Tarje Bö sa till mig i Anto, tror jag det var, han sa det. Fan Sebbe, du som skidskytt, du måste vara lite dum. Du får inte fatta hur allting hänger ihop. Du bara göra. Och han har ju en poäng i det, men det är svårt för man vet ju när man kommer in där att skjuter fullt nu, då kan jag vinna VM-guld. Så var det Hanna Öberg och Lin Persson. Idag är det Sebastian Samuelsson som tar guld. Det är guld och silver till Sverige. Ja, det är så otroligt. Det är helt fantastiskt. En gång du klarade det väldigt bra, det var ju massstarten i VM i Åbyhof i fjol. Mm. När du väntar nu, en ny massstart nu, hur mycket går du tillbaka och kollar på en sån tävling för att försöka hitta den där känslan? Någonstans vet du ju vad du kan också, vilken kapacitet du har. Men jag kollar nog på det loppet. Jag kollar på det loppet många gånger. Men det blir ju nu under vintern så har jag inte kollat på det någon gång. Utan det använder jag kanske som en inspirationskälla under sommaren eller så. Men under vintern så ser jag inte det. Däremot så jag minns ju hur känslan jag hade och inför. Och liksom, jag ser ju väldigt mycket fram emot den här massstarten. Jag ser det verkligen som en höjdpunkt på VM. Alltså, hur loppet än går så kommer jag gå ut och försvara mitt VM-guld. Liksom. Så är det med 14 minuter kvar.